Nu är vi kommit nog så långt vi ser räckligt undervisningen. Som vi börjar ju på i augusti månad, 20 augusti börjar vi. Och vi är kommit cirka en fjärring. Är det sammanlagt. Så till tack onkel väl. Det är så det första i hesten Arnon. Det blev nog inte liv i hesten kalender Arnon, men ta för att lyga nog så väl. Vi kvällt är vi kommit till Káin och Ábel. Och då såg jag i skriften här. God vrakar i Káin och offur hansara. Men han tog emot Ábel och offur hansara. Och vi får att det kanske vi får börja vi har sett om några spurningar som vi vågna kunna få svära er i sån texten om. Och det har vi sett om det mest i första Mosebok kapitel 4. Till den kapitlen som här vi läser om Káin och Ábel. Och vi kan spyrja sig här spurningarna. Hur synd allvarsamar avlöjningar av ånder än någon själv. Och vi kan också spyrja, kan människa göra sig när han utför för att täcka sig av sin egna synd? Är det sagt att efterkort människa kan välja sig sin egna vet till god? Man är inte god godtäcka och nu kvar jag ärliga runt vid göra. Ett av sista är en också vanlig hukbor vi möter näck folk att god hamman färra godtäcka det som jag gör det jag gör en ärliga runt av norska sonen så får han nocka godtäcka det men vi får alltid hitta efter vad god svärar på dessa spurningar som vi får hitta till Káin och Ábel och Jöknen till som vi läser här. God säger Adam och Eva kvart de skulle göra för att komma nära honom, för att komma till hans ära. Eller att de kommer att tillbe han. Det var ungen vare för Adam och Eva, eller Káin och Ábel att komma till god. Det var ju all syndare och god hatar synd. Det var skilt från gode. Och straffen för synderna i dig. Det kunde inte göra god och näka för att gälla för sina synd. Men som vi tar och hörst så lägger god och en vet rättes så lösnar att det kunde komma att ett landsar. Det är inte en människa liv över. Det var en godomlig över. Och god själv tog avgör om att göra händan vägen hemmatter till landsar. Och ingen annan kunde göra tömna vi utan god. Och han gjorde det att han älskade dig. Och det läser vi då i Johannes 3:16 som vi känner så mödeliga väl. Du så älskade god hemmen att han gav sån sin ögonbarna. För kvart han och tror han ska inte förtäpas. Men här var ävet liv. Så nyhetsdagen här som är att god ma har sagt Adam och Eva vad de återger om de vill komma till hans ära. Och vi må gänga ut från att Adam och Eva har också sagt Káin och Ábel vad god har sagt vid dig att de återger om de vill komma till hans ära. Så Bibeln ger oss en gavar grunder att halta att god samskift i hese tingene vid Adam och Eva. Og at Káin og Ábel øystene visste om det. Og man har løt å fære vidt inn i synden nærje inn av hestingene. Så det som god, det som vi må gange ut fra skriftene, at god har sagt vidt deg, at ta i tid venta tikkun til møyen, så skulle tid komme vi øynene seg. En djore, en seie, som offer til moen. Og til må drepa da, en slugan hatt,
av blåa flöjter. Blåa av djuren kunde inte gjalda för synderna. Hvor er mundet god så be at jeg drev på en seg? Jo, det er tog at god vil til hva det er minnast til og være mynta av straffen for synd i reie. Han vil også hva det er minnast at jeg får dødja at jeg var deilig og at jeg får luja av jeg straff for syndene. Om ikke han frelste deg, om det ikke ikke hansara ved høymater til hansara. Så om de ville semjast vi god, om at de var syndere, og at bare han kunne frelse deg fra evig straff, så måtte det komme vi en seg, drepe han, så det som god er sagt. Rombraunen 6.23 leser vi, og det er som vi kjenner så vel, at lønnen og synden gjøver deg. Da vi begynner i så undervisningen av godsmannen, da setter vi det vi får å studere de grunnleggende evnene i bøtene. Og dette er veldig nærk av to underfotler vi gods året i bøtene, at alle de grunnleggende evnene i bøtene reglefast, reglebonden, alle veien i kjøkken av bøtene. God brøytes ikke fra begynnelsen av til enden av bøtene. Så det større evnene, det større temaene i bøtene reglefast. Vi kan lytte av det, vi sitter det etter og etter kjøkken av bøtene. Og hvis det er veiløsene, god er høylaver, og han er rettviser, og han krever deg som gjaldt for syndene, til åkt av oss nye grunnleggende temaene i bøyplene. Og samståndes i bøyplene er med til å grøy om at blå må flåta for syndene. Tre målspøks heitjan, etterløs ender til salen og utlån. Holde i blåene, og jeg har givet tikkene til å nyte alt der noen, at jeg har bøyt for salet tikkere. Ta blå i gjør bøyt til salen utøy. Og Hebrea bra 22, kjenner vi ganske synd og bedre, og sier, ja, nesten alt vil et lovende rønse ved blået, og åttende blået er uttelt fast ikke fyrgjøving. Fast ikke fyrgjøving. Og god gav dem etter disse lyftene, at om det kom i trygg til hansara, og offra og gjøre blået, så skulle han teka vittøy og fyrgjøve synd torre. Hetta var bara tvei dømer om grunnleggjande meginreglene som fyrir som en reið tráur tjókum bøyplina. Blå offer fyrir synd, det var en parstre av Guds nærrygg i atlan av bjerga manna atlene fra synd, fra Satan og fra deia. Begge Káin og Ábel kom fram fyrir Gud vi en offer. Vi kjenner oss vel som søvna. Bæði gjörðu það sama, það luktust svo á meðalann ekki. Við lesa her í fyrstu meðalsbók 4, frá vers 3-5. Tæja en tøyver líin bæra Káin herran og fram eitt offer og grøyni og gjörðinu. Æsni Abel bæra offer fram á tæmum frumborn í fylgjusunum og á fýtu torra. Herran hugdi á Abel og offer hansara, men á Káin og offer hansar hugdi hann ikkje. Takk med ekvile ilt i Káin og anled hansara hver dagpust. Begge Káin og Abel tror jeg god og til. Og begge kom et offre til hansara. Nå hans begge mennene, hans begge bodjaner. Da første som var føtter utenfor orsakeren Eden. Og alt søvann omdager som vi leser her i første møsbok kapittel 4. Men noen av tveislå av mennesken som kommer til samkommer i kyrkjer er tilbya. Til noen som kommer er tilbya av sin egne hatt etter sin mann av hoksan og om hvordan de selv hoksan. Men så er det noen som kommer så det er som god. Det har sagt, etter til vege som han har lagt.
för åkna kom hem till hansara. Det att tryggva god er och att offra hon till oss som vill halda vara gott. Det här vinner ju inte tocka så god. I Jaksbrön och läsa vid i kapitel 2, vers 19. Till trusta god röjn, det här gärs till point. Hinn är ytterligare andra att tryggva till vi och själva. Det här tryggva är god er till inte satan och ytterligare andra tocka ner för god. Så nu får du suttja vad händer vid Káin och Ábel. Och vi får hitta oss under narg efter tog. Offer Abels var fackna av god. Och vi läser här, vi läser att här i fjärde verset, där kommer att det här. Och just nu Abel bär offer fram av tajem frånbarn i följdesögnen var fyrtet torra. Herren huggde Abel och offer hans här. Abel bär ena sejonsögnen fram som offer till god. Och det har varit en av de frånbarnen i följdesögnen. Abel drap sejen så blev och flöjt. Och han offrade sejen samman vid fiderna till god. Och vi kan spyrja hur gör det han heter. Och efter till nio stöv som vi kom till i Anna så kunde vi säga att här var tog att han var samt över god. Han var ögner vid god om heter. Att han var en syndare. Att bära god kunde frälsa han från övriga straff. Jag tror att han tror lyften som god har givet för äldre hans är med han tar i varje ursdagarna. God har lovat här att han skulle sända av en lösnare. God har lovat att lösnaren skulle såra Satan och frälsa mannattna från makt hans är. Vi läser i Hebreerbrevet 4, 11-4. Att vi tryggt offra i Abel god är bättre offra än Káin och vi henne fick han vittnesbord. Att han var rättvisor. Det är god vittna om gavar hansara. Vid henne talar han än tå att han är dejer. Och vi kan spyrja, var god nöktur vid offer Abels? Facknade han Abel? Ja, det gör det han. God var väl nöktur offer hansara. Och han facknade Abel sjolvun. Så han gör det då, så är det som god har sagt. Och det är med att områden för åkna skilja att djura blev omgade kunde gjalda för syndna. God fackna icke lamp i Abel som gjald för syndansare. Synd må gjaldast via syndar må skiljas från god och i över. Men god fyrgav Abel och fackna i honom till Abel hej icke alldeles av sjolvon och sin äckne huxan under verskon. Men av god som har lovat att sända en lösnare. Det var det som Abel hade fullt ärligt av och som han tror. Han tror ju det som god har sagt. Vi läser oss nu här i Hebreerbrevet 24. Det är ju omöjligt att blå tarv och bocka kan täcka bors synder. Så det var inte det som hände. Men god fyrgav tog att Abel troa och han hade ärligt av det som god har sagt. Det var det som gjorde månen. Och för Káins var vrakar och gode. Vi läser det här ut i femte versen. Men när Káin offer hans har huggt han inte. Tack om äckligt illt och Káin och anled hans har varit däppers som ett östen lös i Jan. Káin bär som offer framför god tills man är finnade i hjörnen. Men god fagnade du inte. Och vi kan spyrja hur inte. Månta vara några gäller vid gröjen i Káin. Eller månta vara tog jag god inte damar till som växer upp av hjörna. Nej, kvart av hösen var ösagen. Månta god havna offre av Káin styr Káin var en värre syndare än Abel. Det är ett argument som människor brukar och huxa vid det. Nej, är värre eller bättre än en annan? Nej, det var heller inte årsöken till att god havna i offre Káins. Det är bäg Abel och Káin var fötter syndare. Det var lycka för god. Skilter från honom som stöv
fullkomliga som stöv. Så det är områden där vi gör en grått kvig god havna i offre Káins och fackna i offre Abels. Kvig gör det god ändå månen. Vi har långa värre synden i att vi har hållit av fram. Hebrea brava, det gör också något av ett inledd och jag ser vi i skiftena. Kapitel 11, vers 6 säger, utan trygg är det omöjligt att tacknas honom. Det är han som står framför god med trygg vad han är och att han löner ta emot och söker han. Han säger just om Ábel att han var en troare när man var med en Káin, inte värt det. I samma kapitel i vers 4 ständer, vi trygg offrar i Ábel god och bättre offrar än Káin. Och i henne fick han ta en vittnesbord att han var rättvis. Han fick ta en vittnesbord att han var rättvis. Det är han tro. Vi rombrar honom säger god åkon att tryggf allt och i grunda årgods. Rombrar tog ju sejan säger så kämmer ta tryggven av tog som prädiga verer och tog som prädiga verer kämmer vi åre Kristusar. Att komma till god och några annan hot än god hur sagt till att gita och till synd och god för att köra frasar och det kors människa som röjner att komma till hansara av sin egna hot, sin egna ved eller efter sin egna hoksan. Till att allt som hör upprona och en människa kan inte faknas av god. Johannes 14:6 som vi dessutom känner så väl säger Jesus svärar i honom er vävren sannolikna liv er vävren. Och apostel sa om 4:12 känner vi dessutom väl och frälsa är inte någon öron heller inte någon annan namn under himlen givet med människor som vi skulle vara frälst vid. Det finns inte annan namn. Det finns inte annan väver till frälse än han som god har lagt och gjort för oss. Så här som grundarlag kunde vi vara vise i att det var tryggf Abels. Tryggf Abels som var grunda att det som god har sagt och en grej bo från god till föräldrarna till honom som var orsaken till att god tog emot i offret han sa. Det är en annan avbändning om att Abel fyllde boven Guds. Det finner vi det att Abel bär ösning fram fiderna av lampen som han offrar. Sätten i skriften är ju god hebrear om bo om att bära fiderna av lansare. Och vi kunde komma till en nyhetsstöv i att detta kan inte vara något som Abel bär funnit på. Detta må just nu vara en parster av tog som god till sagt vid Adam och Eva. Tog gör det han då, och han är just uttrygg. Kanske har han inte skilt på men han gör det då till god till sagt då. Så nyhetsstöv om man vill att god vräkar i Káin och offrar hans här. Tui at Káin kom til god. Kom ikkje til god og vi tjekk at han var en syndar. Det var måneden. Og han kom til god av sin egen hatt, etter sin egen hoksan, og ikkje som god hei djive bom. Vi kan si at Káin tru ikkje god. Han visste at han var her, men han tru ikkje til åren som han har sagt. Han tru ikkje god. Han har ikke sett alet at han hotten som god hei utvea til frelse. Og han hotten som han hei sagt han skal komme til god. Tøyvreka i god kai. Og vi kan samme lukna det vi nægget som vi har hørt i samband med undervisningsna. Det mennes ganske hvordan god vreka i kleina. Som Adam Eva det gör sig. Jag ser fikeblöjna som det hade bondi och fyrer sig. Och vi kan spela, hur gör det han det? Hur räkar jag god fikeblöjna som det hade bondi och fyrer sig? Jo, det var tog att han ville visa till honom att jag kunde inte själv göra näka för att fackna jag god.
Det var ikke som det kunne gjøre. For jeg ble faktisk av godt. Det måtte gjøre så godt sånn. At jeg måtte dødja, blå måtte flåta, så er det at Adam og Eva kunne få klær som var faktisk av godt. Og godt sier meg skinn og fyre deg. For jeg minner det av for det støv det var jo i. Så løs når Øystein vid Káin og Ábel. God kunne ikke fakna ta imot han der høyde alit av honom. Og kom til hans rett han hatt som han er sagt. God kunne bare fakna ta imot der kom jo en seie, dråper han så blå og fleit. Og Ábel han tror god. Og han kom til hans rett av Guds hatt og god fakna i honom. Káin kom i sin egna alite sin egna hatt og tog kunde god ikkje fakna honom og måtte køyre han fra seg. God ikkje brøyter. Han framme i sin samme idé og han ikkje gjør bo om at vi skulle offre en seg. Men han tilskjører seg framme i den øyneste maten som nærkere kan komme til hans her. Vi må komme godshatt. Og mykje så fyrir han av køyrokken fra seg, og så han gjør det ved Káin. Og det ser ut som mange mennesker i det å bruke nekvatøy, og orske, og større en parst av løvesynene, til å finne seg en utvir for å komme i kontakt med, jeg ser her, kjeldene til det andre løvet som ligger som en langsel djupt under hver en menneske brøstet. Til røyna vera gau, til gjer alt slag av gauen gjerum, djeva, genga møte, og til røyna finna seg en vei inn til hese her orske kjeldina til luiv, til god, han som gav luiv. Men at vi er fett som syndare, så er vi alt skilt borste fra hese her kjeldina luiv, som er god. Og det er alls andre som vi kunne gjøre for å komme i kontakt med disse kjeltene. Det er synden vi skilte oss borte fra Gud. Jeg sier oss nå til alt trus 2. Sier, nei, det er misbro tikkere, og jeg har gjort skillene mellom tikkon og god tikkere, og synder tikkere fjæle anledd hans her fyr tikkon, så han høyrer ikke. Og Rombrau tror ikke og sier det som vi kjenner så vel, at det var synda og ta imot fattast dårlig gods. Og så løsne var det her vi Adam, Ev, Káin og Ábel. Jeg tror at Adam og Eva var god i øvløyen, var det skilt fra honom. Av her som var Káin og Ábel, løsne fødder 8-4 orsakeren, 8-4 samfellet vi god, skilte fra honom. Og tar kund til åndsje djerak sjolver for å komme atre etter samfellet. Og i dag har langt i hårstånd hos Adam og Eva gjør denne rønt vi sin egne klæven som god ikke kunne gåttekke. Og Káin han gjør det sin egne hatt som god vreka i. Det er best god som er før fire djerak og en ved innatter til feirhuset og atter så snart vi atter kunne djerast viner hans her. Og en så vil lese om Adam og Eva til det var i orsakernom, så tås av det vi godt. Og her var det ikke stendet noe bøyler som viner lær, så merker vi det jeg vil lese om så støvende til det var i orsakernom, hvor så godt jeg hadde det her vi godt. Og det var et innerligt samfunn. Og det heter samfellet som ligger et inntje og dreimer og langsel i hver en menneske brøst etter å komme inn at vi hatter samfellet i god. Videre i Øsne ødel etterkommer Adams, så videre i Øsne født Sindar, Ansokain og Abel. Og videre i Øsne skilt fra godet.
Og så Adam blev. Rombrau 5:12 sier som til synden kom inn i heimen ved en menneske, og degen ved syndene, og degen så løs trångt i jøkten til alle mennesker, til alle synder. Så er mestne degen trångt der inn i okkara hjerte. Vi kunne ikke selv gjøre okkara til Guds viner. Det er bare Gud som kan gjøre veien, heimen til hans søren. Og vi kunne i det sige, halleluja, han gjør dette. Han hever gjørst det. Og vi synes jeg så verkt en kåre vegen ut til krossen jeg kan fyre med. Vegen ut til krossen jeg kan fyre med. Og her er krossen og døg i Jesus Kristus, som øyneste vever heimatt etter god. Og han sier til her fullgjørst. Takk om vi gledes om. Hævast av Káin valgte å føre fra gode. Han valgte ikke å gjøre sånne synd. Han valgte ikke å semjast i god. Så før god korsene til han sær og tog seg via han. Og han tog seg via han kjølt om han var ytler. Vi leser i satt og kjente verset. Herren sier til av i Káin, «Kvui erst du ytler, og kvui anlitt tutt så dæpust? Det ikke så at gjørst du rett, så kanst du trestlig hitje opp, og gjørst du ikke rett, så ligger synden for doren, og hun tror etter det men du skal roa iver henne.» Og til jeg tog at god er så kærleksfotler og miskonsamer, så tar seg han ved Káin, og rønt jeg få han atter til søgn av rattan hatt. Det er så typisk godt. At høyest vi drømmer, så kommer han helt ut av etterne etter dere. Og vil ha dere inn i fægerhuset. Det är så där snar är han. Han är Kärlöks fotler, miskonshämmer och nöjryker. Årtusen i 8:23 säger jag, vänd dig vi och aktig efter rössing mojna så ska elad andan mojna ströma ut i vertikon. God är allt du klarar. Det är inte han som vägen och i vägen fyra vi kunde komma att till hans här. Omgantar vi. God, han vilde at Káin skulle vite etter. Han vilde at Káin skulle fæta til at han vilde øyne være fagnar av honom om han kom, ønske bror hans har kom i trygg og i alid av Guds år. Og vi hadde offra blåe og i alid av god og lyfter hans har om at han for å sende en løsnare at gjøre det som han er god til å bide gjørst. Han vilde at Káin skulle vera vissur i hæsum at han får æsni a vera gautisjen og bjergavur om han kom at han hatt som god hei fyrirskip. Men tyverre, Káin han vildi ikkje lursta etter god, og i stegin så drap han Bodjasun, Ábel. Og vi leser etter trista verse, men Káin säger vi Abel brorsson, lät dem föra ut av marscherna. Och medan tar vi ut av marscherna, lät Káin av Abel brorsson och dräp han. Káin är väldigt äckvillig ytterligare. Han ville inte lusta efter god. Han ville hellre lusta efter Satan. Och så föräldrar han sade görs till orsakaren. Det är sådana människor där som är så Káin. De vil ikke lurt etter gode, og så enda de alltid via sære ånder. Jeg og av fører etter større opprøst av synden, møter gode til kriminelle gjerer, hans og Káin, som drev brorsøen, omkret og i urslid det minne herlig, men det er som alltid uttrykk i omkret.
kanska som bitterhet eller som sjálfsøkna, men enden alltid syrgelig, alltid. Og han nye bryter ånder. Og det har vi døsne hørt i det. Vi ser triste tøyntene i Paris, her menn har drivet tølvfolk, du tar i ytler inn av et blev. Så det snart utviklast synden. Og vi må ha i hoa at Káin lät sig styra av liknum satans. Vi tar fyrt hos om hos svikafotler han alltså satan. Han vill ha och kunna huxa till han. Att vi är så i kurser så är omgående så ring som Káin. Vi är för omgående att dröpa näkran. Ha? Men prøv att hicka efter hur så kött öjen till Káin hur sprött sig till mannattna. Synda slåen att han har honom uppe till tyna. Vi härskapet, upprörstret. I halde vi kunde säga att sövan är präckvade. Och till många människor som inte gör att vi gäter att vi över syndarna är dig. Härskapet och mår. Och om det inte är det här så kanske det är bara en långre tillgång till löven borste fra gode, men som har lukket av en ender ved deg, og er jo en skillnad fra Guds asjon. Årtøysen i 14.12 sier at mennker vever tidligst mannet bøyner, og så ender hansara korsene løyer deg hans. Vi mennesker leder dere tøle og lokke av liknende satans. Og forunderlig, så var det jo Satan som drep mamma og pappa, Káin. Det gjør det langt i orsakeren. Han drep det andalig. Og han leifyrt hjemme. Han sier, ikke skulle tid dødja. Og vi kunne kanskje lette seg at det er for nok å genge. Lort ikke etter god. God vil bare nok å tikke om det gode. Det gode fruktene. Vi kjenner lies över satans. Men satan han visste fullväl att om Adam och Eva åt av frukten att träna till kunskap om gott och ilt så före te att dodja. Han lej för dem. Och han ville ha det att dodja. Och han ville ha Káin att dräpa Ábel. Han är en mördare. Han hatar alla människor. Og han held det seg ikke til atter at likva, svitja og at falsa vi er sånne øyne endamale at løye okkon ødel til det steget som han sjolv er fyr til evig straff. Og vi leser om det steget og i oppenberingen 20-20 her han sier og djevelen som vittløyte teg var kastet ved kjekkven vi eldte og svavle som øyne dyr og liv profeten var jo i til det skulle være pointet der og nått i alder og atlar ever. Han vet at han fyr her, og han vil ha åkken samme ved. Johannes 8:44 sier, tidir av øynet feir djøvlenen, og til feir gjerra til han som feir tikkra lister. Han var for opphav og manndrapar og stender ikke i sannløkene, til sannløkje ikke i hånden. Da han taler likn, taler han av sin egna, til han liknare, og feir liknar innar. Ja, i samfunnet om at kjølt bort nå om jeg vil si det her og en møte, så sender han sine pøyler inn i akkurat sinne og akkurat hjertet. Og røyner at lokke okken og få okken fra at huksa at vi skulle ta okken av og lust etter og trykva åregods som i Bibelen.
dómur Guds yfir Káin. Og vers 9 stendur, ta segi Herren við Káin, hver Ábel bróður tvinn? Hann svaraði, ta veit ikki, skal eg ansa eftir bróður? Her var það Guds spyrjan og spurningin, så visste han sjálvandi at Káin er drýpi Ábel. Gud sa han gera það. Gud alla stegir, han veit allt. Jeg sykker det bare som en og en rønt til god å komme i kontakt med Káin. Røgnet, øynet for en. Káin, vil du ikke komme? Jeg rettet han hatt til meg inn. Vil du ikke? Men han vil ikke. Vi får nå lese oss her neste versene fra vers 20 til 15. Det sier ganske om mer enn jeg tror jeg sier om sjålvan dømen i Káin. Men i suttje øyne, høyast til en dømer, så du i øyne suttje Guds nei og i øtlen høysen. Men han sier, hva er det her og du har gjørst? Blå bror til hans råper til min av hjørne. Så skal til noe av bandløst av hjørne, så let, som let opp munnsøyen og gav håndtøyne og av håndtøyne tog med det blå bror til hans. Ta et udyrska hjørna skal hun ikke langer djeva til grøysøyna. Omflakkande og heimleser skal du vera i hjørna. Ta seg i Káin vi harran. Straff mine større enn er mentra bera. Ta et nu reker med bursta hjørna og ema krekva med fyr asjon tøyne og fjakka heimleser om av hjørna. Så vet jeg jo så at hvert han hittir med, han dreper med. Men herren sier vi han, nøy, du dreper nekra Káin, så skal han vera hendur sjeifalt, og Herren gav Káin i mersje, fyrir at ungen og hittig han skulle drepa han. Sjalt og i hæsson var god nærrykker mot Káin. Han gjev alt igjen utvig. Men god han øysni hevnar av allar synd. All synd med de ørne menneskene øysni synd med god. Så det som Káin hei gjørst med de brøversynum, det hei han øysni gjørst med god. God som skapar allar menneskene. Han straffar en kvann som gjør seg inn av en annan person. Og vi kan spørre, hadde vi sted jo hukt at med en anker av åkere nærmest var avlåpen eller vifferen da hadde vi nevann gjørst god gjør det, og i øden for han ikke. God som skaper, som gav Adam liv, han gav oss en gjør øynene og kvarene av åkken liv. Og selv om vi er ødler i båren inn i noen heim, som skilt fra gode, så hører vi framvis hånden til, til han øyer ødel mennesker. God, han er omsorgen for dere. Selv om vi er syndere, og samme hos som vi tar omsorgen for tøymen av dere som stand dere nær, som er i vilstaløy. Så god, han øyer av røkten ødel mennesker. Selv om Satan stjål Adam og dere ødel fra gode. Så øyer han okkon framvis. Og så leser vi etter av meddelen av trista vers 16. Så for Káin borster fra Asjon Harrans og bosettes i landen og nått Estanfyrre Eden. Hævast han er finnst at det er som måløkker. Han tog ikke av. Han får borster fra Asjon Harrans. Han vildi ikkje lusta, han vildi ikkje engra, han vildi ikkje brøyda sin hokbor, kvarstje møte vi skuti eller sin egne synd. Og urslutet til han, var æsni her etter. Vi leser om etterkommar av Káins, hos verslia til hoksa. De fyldi fauta sporen hans her. De levde sitt loiv og tann hoksa om god.
Hvis det så fyllte de løsut vi materiellen og holdslige tingene. De bygde bøyer, fingest vi husgjøret halt. De gjørte seg ampå og instrumenter å spille tøvnløyga. Og selv om det er ikke skøft og ødelnes ned, ja, så gjør det de bare det som de hadde hod til. Og held det god utenfor. Og det var det skøyva. De held det god utenfor det som de gjør det. Det är ingen ahu i gode. Ingen ahu i lust efter honom. Eller tog som han ville säga det. Det låter sig styra av Satan. Och vi kunde spyrja och själva om vi välja fäta för er öjliga avlöjningar avlöjningar mot god i höver. Och vad det här är först in i händan hem. Vi skulle ha det egen jobb. Ja, så suttar vi då. Men vi tar ganska tors för att fäta det fotla mal i auto. Jag vet att Adam och Eva syndade så är alla efterkommare att torra fötter syndare. Skyld från gode, åttan synd i herrans. Den första sonen torra, dräpt han nästa. Och Káin han vände sig från god till och vill inte lusta ett år, han sa. Och som utslut av Hesson så tänkte Böd och Badna Böd, han sa. Ösen sin äkna väger och inte Guds väger. Det levde sin äkna syndafull natur och det kände inte god och sagt han inte. Och sagt inte sannolikar, han sa. Det levde sig loja Satan och liknande, han sa. Och detta talar ju till oss som föräldrar. Om vi väntar Guds sannolika bätse och vi missar hon och lustar till honom tills man säger ja, så är det större sannolika till fyra böten och har heller inte ha hon och lustar till god. Det är inte löj i tog. Så vi har inte bara arbetat av oss själva men ösande ödlandtöjmen som kom efter oss. Tog jag åt vid att lusta bättre efter Guds år och görs det sådär när att efterkommar åkara och just nu kommer under år Guds. God gav sagt i stegen för Abel. Det läser vi då i vers 25. Adam hälsade åter till konusöjna och hon åter son som hon gav namn sagt. Tog, säger hon, god till Jumar en annan son i stegen för Abel som Káin dröp. God gav Adam över ett annat baden i stegen för Abel som var drypen. I årsdagaren har God lovat att han skulle sända en lösnare som skulle vinna av Satan. Hesen skulle vara kommande av att Abels, han som löjt av God och tror honom. Men Satan lötte Káin till att drepa Abel. Och så är det som röjner Satan alltid att hindra allan Guds. Alltid. Men må det hette vara enda allan Guds? Nej, det var det inte. God ger alltid det som han lovar. Han ger det upp. Han brøytes ikke for det om Satan løyker vi. Så i stedet for Abel gav han sett. Sett var østene føtter skilder fra God, men han løyt av God, ans og brøren Abel. Han tror i hånden, og tror som han er sagt. Og så leg God og så løsene til rattes at løsneren Jesus Kristus kom av at setts. Vi det livet för kvalt lycka ända bara vi har som är vit som livet i det här 2014. Vit stannade framvis i fyra snöer samma väl. Om vi vill ha lust efter året gods och trycka att vi ettla vi vill ha lärda kan styra och fytla av liknande satans. Och det här är en djur och en nöjd till att valt
Kristus. Lust etter åre Guds. Gjer etter du. Liva da. Og ikke lade dere fytle av etter du som Satan løyer inn i sinne og hjertet dere. Amen.